Då ska vi multiplicera de här två polynomen med varandra. och Då ska vi se vad det blir. p av x det är det här. Så jag har 3x upphöjt till 4. Multiplicerat med det här. 5 minus 2x upphöjt till 4. Så, Så tar jag den gånger den. 3 gånger 5 det är 15x upphöjt till 4. Minus 3 gånger 2 det är 6x. x upphöjt till 4 gånger x upphöjt till 4. Då tar jag och adderar ihop de här två så det blir x upphöjt till 8. Så där är det förenklade uttrycket och gradtalet här då. Det är ju den största exponenten och den är en 8. Så gradtalet blir 8 här.